Nej, men här ligger jag mig redo inför match. Men varför ligger fokus på frisyren? Jo, fotbollsspelares frisyrer har liksom varit snackisar genom åren för att de stuckit ut och liksom ändrats väldigt ofta. Som den internationella fotbollsspelaren Pogbas, Neymar och den svenska spelaren Jonathan Levi. Men vem klipper deras hår egentligen? Alla frågar alltså varandra, vi vill ha bra frisörer och alla hänger med hämta oss. Ja, många spelare i Allsvenskan och svenska landslaget går i alla fall till Osman i Stockholm, som älskar fotboll, han med. För mig det blir som någonting kul att träffa dem. Alltså jag vaknar varje dag och vill klippa ännu mer fotbollsspelare. Ja, men det ska vi nog lösa. Och som av en slump, här kommer ju Viktor Edvardsen, som är anfallare i Djurgården. Och här kommer ännu en Viktor och Mario som är backar i Djurgårdens 08-lag. Och nu är det snart klippt. Sen jag var liten och jag älskar fotboll och älskar att träffa fotbollsspelare. Jag är uppvuxen med den här drömmen och sen att bli att klippa dem och alltså ta bilder med dem. Det blir jättekul. Jag ber av dem alltså. Hey, jag vill ha tröja svettigt också. Jag vill ha från matchen. Jag vill inte någonting alltså. Alltså vet jag inte, bara hämta den efter matchen och jag håller, alltså jag får lite signed med den och hänger här. Vi kör som vanligt, det gör vi. Signorna, sträck, strut. Jag har kört den här frisyren i några år nu. Det hör till min image. Jag brukar klippa mig här en gång i veckan inför, egentligen oavsett om jag har match eller inte. Frisyrar om mycket. Han blir som en kompis liksom. Okej, men vem var hans första fotbollskompiskund då? Det var AIK-spelare Anton Seletro som jag brukar klippa honom först. Sen han rekommenderade till sina lagkamrater. Och sen det blir större och större. Spelar man bättre när man är snygg i året? Nej, det vet jag inte. Det kan man göra. Det kan man göra också. Blir man lite snabbare kanske? Ja, man blir som blixten. Jag har några bilder här på dina frisyrer genom åren. Mm. Vilken är favoriten då? På de tre där så är det helt klart den längst till vänster. Den här? Ja. Någon inspiration med din frisyr alltså från typ någon annan fotbollsspelare? Jag hade lite en period när jag var i eran ålder kanske. Där jag försökte härma Neymar lite. Han hade sån här mohawk tror jag det heter. Ja, riktigt så mycket ska vi inte ta ut svängarna just idag. Men det kanske faktiskt är så för fotbollsspelare som har på sig samma jobbkläder dag in och dag ut. Att frisyren liksom är det enda de kan ändra på och sticka ut med. Och att det är därför många är måna om att hålla håret fritt. Så då tar vi den obligatoriska frisyrselfin och hissar tröjan såklart.